Vi kommer att prata om polisens möjligheter att agera. Och jag pratade med en skotsk parlamentsledamot här för någon dryg månad sedan. Och han berättade att det här förslaget ligger uppe för det skotska parlamentet, eller man försöker jobba in ett sånt här tänkesätt. Och han var väldigt för att vi tycker den här svenska lagstiftningen är bra, vi vill få in den i Skottland också. Men när man då har peglat åsikterna om det, så visar det sig att polisen i Skottland är inte så pigg på det här. De ser många problem, de tycker inte det här verkar bra. Och de såg det som en utmaning att få till stånd en attitydförändring hos polisen. Är det någonting som ni märkte av i ert arbete? Oh ja. Den svenska polisen som grupp var emot den här lagstiftningen. Därför de såg stora problem med bevisbördan. Och det var ju liksom det här, ska vi ta dem med byxorna nere? Hur går det till? Idag är det inte så, utan idag är de väldigt, tycker de om lagen. Och de säger, dels, det är ju fortfarande svårt det här med bevisföringen. Men vad lagen har hjälpt dem med, det är att spana. Och spaningen har blivit mer effektiv och mycket bättre. Och därför så kan de använda lagen också för detta. Och på så vis få fast folk. Men jag vill också säga en annan sak. Det är ju så att en lag, den är ju viktig i sig med bestraffning och annat. Men en lag har ju också ett annat syfte, nämligen normering. Om vi tar barnagan till exempel, för ett ganska många år sedan i Sverige, den finns ju inte i alla länder. Då var det ju samma diskussion, då sades det så här, nej men hur ska vi kunna kontrollera att föräldrarna inte slår sina barn i hemmet? Vi får ju inte gå in i hemmet och kolla det. Nej, det fick vi inte. Men om ni tänker på hur det är idag, så är det ju så att det finns en norm i samhället som säger att man slår inte barn. Utan att vi för den skulle gå in och kolla i husen hur de gör. Och på samma vis så är jag övertygad om att successivt så utvecklas det en norm också när det gäller att köpa en annan kropp. En annan människas kropp. Att man gör inte det. Så lagen har alltså två syften. Vi har en skribent som engagerar sig mycket i just trafficking, och hon var med om en sak som skakade henne lite grann. Hon bor i Uppsala. Hon var ute på stan och såg överallt barn gå runt och sälja blommor. Och hon ställde sig plötsligt frågan, varför är inte de här barnen i skolan? Var kommer de här barnen ifrån? Och om vi växlar upp då ifrån sexhandel till trafficking på ett lite högre plan, så kan man ju läsa på polisens hemsida att den typ av människohandel som ökar handlar framförallt om fall där personer har förts till Sverige av kriminella grupper från andra länder för att utnyttja sitt tiggeri, för tvångsarbete eller för att medverka i brottslig verksamhet. Hon konstaterar att svensk lag är tydlig här, det här får inte förekomma och det är inte tillåtet, det kan ge ganska höga straff och man ser det som grov brottslighet. Så hon ringde till polisen och sa att det här måste ni följa upp. De här barnen ser inte ut att vara här frivilligt och de framförallt har väl en skolplikt. Vad gör de här? Det hände ingenting. Polisen gjorde ingenting. Hon fick nog knappt ett svar på sina frågor. Och då frågar man, vad speglar det här för hållning? Varför gör man inte mer när det faktiskt pågår mitt framför ögonen på oss? Vad säger du, Andreas? Det är svårt att svara på just i det fallet förstås, men jag tror att också som Margret säger att lagstiftningen är normerande, straffskalor är normerande. Jag tycker att man kan öka straffskalan och den högsta straffet för människohandel och jämställda med människorov, där man idag vid människorov kan få, tror jag, upp till 18 års fängelse, men högsta straffet för människohandel är väl kring 2 års fängelse. Att det här måste man då, tycker jag, höja upp straffskalan för att också öka, vad ska man säga, polisens syn på det. För de följer ju straffskalor också. Det gäller ju att se till så att lagstiftningen där också är normerande och visar på att det här är otroligt viktigt, det här är oacceptabelt och vi kan höja straffen där. Men det handlar ju om attityder också till människohandel och att man inte kan låta ett sånt exempel som du nämner låta gå fritt passerat. Nu om vi återigen växlar upp det här lite grann, just vi har pratat om sexköp just då och hur man kan förändra det i lag. När man ser på det i ett globalt sammanhang så ser vi bland annat i Kina att man ser som ett resultat av den befolkningspolitik som förs där, som har skapat en väldigt stark genderobalans, att det är en av anledningarna till att sex-trafficking ökar just över gränsen till Kina och från länderna där.
man säger så här, vilken sorts politik eller vilka sorts system möjliggör eller stärker den här sortens trafik eller affärer? Ja, vad ska man säga? Det kapitalistiska systemet som förvandlar allting till köp och sälj och till varor och kunder på en marknad. Det är väl det första jag vill säga. Och det har ju över åren, om man ser några årtionden, utvecklats i, som jag ser det, en negativ riktning. Allt blir ju köp och sälj. Och allt kan man få på en marknad, till och med kvinnors och flickors kroppar. Så att det är väl att bemästra kapitalismen på det här sättet. Det syns ju ännu mer i den typen av länder som du säger här med Kina, som inte är en demokrati och som inte tar tillvara på de mänskliga fri- och rättigheter man bekänner sig till dem. Och då blir det ju ännu mer så att en människa blir en vara helt enkelt, och det gäller ju att arbeta på alla nivåer man kan för att jobba för demokrati och mänskliga fri- och rättigheter i de länderna. Men där, det är ju ja, otroligt tufft att göra, men jag tror att det ligger också ett stort ansvar på alla våra svenska företag som har handel med Kina. De har också en stor möjlighet att arbeta för detta, och det sker ju arbete, men jag tror att vi kan bli ännu bättre på det, för att det blir som Margareta säger, det blir en vara, och i de länder där man inte bekänner de mänskliga fri- och rättigheterna så finns det ju inget som garanterar de människorna de rättigheterna, och där måste vi ta ett ansvar. Så om man får bort kapitalismen, då löser man det här också, eller? Riktigt så enkelt är det ju inte, men jag menar, med den nyliberalism som vi har sett över världen, också i Sverige för övrigt, men över världen, det är klart att det underlättar ju både tänkandet och görandet när det gäller de här sakerna. Och då skulle jag vilja ta upp en annan sak, och det är ju kopplingen mellan prostitution och människohandel. Och det är väldigt intressant, därför att under mina många resor utomlands när jag försökt att sälja in den här reformen, då säger människor eller politiker i andra länder, jo men människohandel, det är vi emot, det är jättehemskt och det är vi beredda att skriva under på deklarationer och papper och så. Men se prostitution, nej men det är ett fritt val, och är bara kvinnan över 18 år då kan vi inte göra någonting åt det. Och man ser inte kopplingen mellan prostitution och människohandel. För det är klart att om en pappa, som jag har läst om från till exempel Nya Zeeland tror jag det var, om en pappa tar sitt barn till skolan, pojken, och går, och så passerar de kyrkan och butiken och bordellen, och så kommer de till skolan. Och pappan förklarar, här är kyrkan och här är butiken och här är bordellen, och nu är vi framme vid skolan. Då blir det ju väldigt normalt för pojken att jag går och handlar i butiken, jag går till kyrkan kanske på söndagen, och så går jag till bordellen när jag blir 18. Och då räcker inte de lokala, de inhemska kvinnorna till, när man får det beteendet inmatat i sig från början. Och det är klart, då blir det ju en import av kvinnor, och i det här fallet från Asien. Så att det hänger verkligen ihop. Och det tycker jag är så väldigt konstigt, att inte politiker i Holland, Tyskland och andra länder där prostitutionen är legaliserad, att de inte ser den här kopplingen. Det var som den här tjejen som jag refererade till tidigare. Hon vill göra en språklig distinktion. Det finns inte många som prostituerar sig, men det finns många som prostitueras. Och det är en skillnad grammatiskt där. Att då är man ett objekt och inte ett subjekt. Och det tror jag är väldigt viktigt att komma ihåg. Om vi ska avsluta nu i försöka se, finns det några ljuspunkter? Det är ett ganska stort mörker. När vi ser att det är så många människor som förslavas på så många vidriga sätt. Vad finns det för ljuspunkter? Du leder UN Women. Vad händer här? UN Women Sverige ska man tillägga. UN Women Sverige. Ja, inte hela världen. Det är Michelle Bachelet som är före presidenten i Chile som gör. Vad det händer, det är att det ökar. Det är ingen ljuspunkt. Människohandel ökar och därmed ökar prostitutionen. Därför att det finns så otroligt mycket pengar i det här. Och det och vapen och knark är ju det som genererar mest pengar. Och fördelen då, om man ser det så, med prostitution, det är att varan, till skillnad från knarket, kan återanvändas ett ganska stort antal gånger. Ljuspunkter kan man ju se i Sverige. Därför att människohandel in i Sverige har ju minskat dramatiskt sen vi fick vår prostitutionslag, eller könsköpslagen.
Och det är mellan 300-400 fall per år. Medan det i Finland är 10 000. Så det går ju att göra i länderna runt omkring oss om man vill. Men den viljan finns tyvärr inte alltid. Andreas? Nej, men det är ett stort mörker och man ska liksom inte trivialisera över det och avsluta på liksom ett positivt sätt så att det ska kännas bra för oss här, att vi kan gå härifrån med lite bättre samvete, utan man måste slå fast att det här är otroligt allvarligt. Men man kan väl ta ett enskilt exempel för att ha någon ljuspunkt. Sankta Klara kyrka i Stockholm, som jag har träffat personerna som går på gatan vecka ut och vecka in och liksom lär känna de här tjejerna och se dem för vad de är människor med ett lika högt värde som vilken som helst annars givetvis. De gör ett otroligt arbete och det engagemanget, det tycker jag vi borde se mer av, det borde smitta oss också som är politiker och på alla instanser borde det lyftas upp som ett gott exempel, men det tar ju inte bort att det är ett ökande mörker, men ett ljus och räddar man en människa ifrån detta så har man gjort väldigt mycket också, ska man komma ihåg. Och vad vi alla kan göra, det är ju att behandla och betrakta prostituerade som lika mycket värda som alla andra. Det tycker jag var en fantastisk avslutning på det här samtalet. Jag tackar panelen, Margareta Winberg, Andreas Karlsson. Det är nättidningen Liv och Rätt som har haft ett samtal om människohandel. Och har du några frågor om tidningen så kom gärna fram och fråga oss efteråt. Men med detta så sätter vi punkt och tackar så mycket.